åker vi från Enebybergs ishall. Fjärde och sista mötet i grundserien mellan SD och Modo. Andersson landar hos bästa poänggöraren bland juniorerna. Och det vänder fort. Modo tar ledningen här i slutet av den första perioden. Han fortsätter åka mycket skridskor. Och får tag i den och det blir dubblering här. Skövde fostrade som får ett gyllene läge. Hittar passningen fram sen till Emma Seitz här i nästa chans. Och det duggar tätt om möjligheterna här för Modo. Och nu utökar man till hela 3-0 här på bortaplan. Ny teckningsvinst, nytt avslut och nytt mål. Sinas Tilly. Även då Hammers och Pinto där i topp 10. Nytt avslut och det är. Och Noga väljer passningsalternativet och då smäller det till. Ja, den sitter på direkten här. Inget andra mål för SD i det läget. Frågan är om den ens kommer. Slutskunderna härifrån. Ja, Vikslaget tar ytterligare en seger mot SD.